Ja, vad handlar det om? Vatten i trappen. Rinner det vatten i trappen? Rebecka och Greta. Men en sån här klänning har ju du. En sån här du. Ska vi byta? Ja. Men vi kanske ska gå tillbaka oss. Ja, vi kan kanske ska ta in sina. Den här dörren ska vara låst. Gud som haver barnen, se till mig som liten. Amen. Amen. Thank you.